Ja, titta vad jag tar. Och det är just det där borta var det du. Ja, det är så. Det där med gröna personer. Ja. Var det så? Nej, gula. Okay. Hej, Vicky. Var det där i jordhållet? På den här sidan? Ja. Eller hade du balkong på andra sidan också? Ingen jävla jordhåll. Vad heter jordhåll? Det här blir mycket bra. Nu drar vi.